Citroën. En ännu lyxig bil, men motoruppgradering deluxe. Ombyggspecial, ja. Eller? Ja, det är en ganska grov bil detta. Ajem. Det är en man som heter Håkan som bor i Ekshärad som är en känd citronist. Mm. Vi har varit uppe med 2CV på Svenska rallyt flera gånger. Mm. Och han hade någon ambition och någon frestelse. För Ami Super var en... Ami var ju en ska vi säga, helkarossbil med en civiliserad bil som var byggd på 2CV-chassit. Mm. Så kom den som ett Ami Super. Och den fick den nyligen presenterade GS-motorn. GS var ju också en luftkyld boxermotor med fyrcylindrig. Mm. Så då fanns det alltså en Ami Super. Det hade ett slags 2CV-chassi men lite för långt då. Mm. Och då fick han tag på en Ami Super där han helt enkelt bara tog bort karossen och kunde inte motstå den frestelsen han hade haft länge. Att bygga en sån här galen bil. För då satte han alltså på en 2CV special, den mest ska vi säga, den enklaste 2CV:n. Mm. Det var inte så mycket skillnad på en special. Nej. Men i alla fall. Och satte den på det här chassit. Det ser man här, om du håller på den här bilden här, så ser ni ser den motorhuven slutar där uppe. Mm, mm. Där sitter en ganska grovt tillyxad plåt. Ja. För att förlänga motorhuven, för chassit är ju lite längre, motorn är ju lite längre, den hänger ju fram. Ja. Två cylindrar till och även plåtarna där fram vid extra husen, så ser ni att han har satt. Och så är det en golvspak då istället för den här kryckan. Ja. Mm. Men den är ombyggd, det är inte en version, det är inte en model. Nej, den är ombyggd. Så det kallas den model AM Super 6? Ja, han kallas Ami Super SIS, eller Ami Super kan man kalla det, så kallar han ju XC där. På okay. Den. Men den är, när han gjorde det så behövde han bara visa den för SFRO. Alltså så fick ett litet intyg bara på något sätt. Men det, för att med de här bilarna så följer, alltså ramen som den här är byggd på, det är det som är identiteten. De här bilarna, det är väl som det är på Volkswagen också, att det är ramen som är identiteten. Det är bara karossbyte egentligen. Ja. Inte så ett slags karossbyte, men så var det ju det här med en annan motor som fick... Så godkänd är den? Absolut, ja. Den har kört med den sedan 2008. Han genomförde projektet 2008. Jag har själv provkört den också där uppe för länge sedan. Det känns väldigt mycket jobb för 5 hästkraft till. Ja, men det är vridet framförallt. Ah, okay. Det är otroligt mycket mer vrid jämfört med... Och här har han förlängt där huvuden då. Där ser ni den grejen. Så pass mycket längre hjulbas också. Ja, eller, exakt. Ja, det är något för en riktig Citroën-entusiast. Jag tänker så här att i Volkswagen-kretsar, jag brukar ofta prata om det här med Volkswagen-kretsar som har gamla, de har lyckats attrahera unga människor inne i hobbyn. Mm. På något sätt så är det ju svinhett att köra Volkswagen-bubbla och göra ordning, bygga och grejer och så här, va. Och det har följt, så det är många unga människor, så jag tänker att det här kan ju vara något för en ung citronist eller någon som är nyfiken på subkulturen och tar sig in. För den här kan man ju då köpa en 1300 motor och femväxlad låda från en GSA till exempel. Det passar ju rätt in. Mm. Ja, bra. Sätta in den där. Ja, spännande. Unik i alla fall. Unik och rå och rolig att köra. Den är inte samma Citroën 2CV-fjädring då, utan den är ju hårdare satt. Mm. Så den rör sig inte på samma sätt, men den går ju mycket fortare. Mm. Han var väldigt pigg när vi... Enkelt att växla.